Första föreläsningen efter introduktionen som vi hade igår. Och det som vi ska titta lite närmare på här idag är operatorer, styrstrukturer, undantag och filer. Och det är väl egentligen inga större nyheter för er egentligen. Det är väl kanske, filer vet jag inte om ni kanske har öppnat och läst och skrivit eller någonting sånt där någon gång tidigare egentligen då. Det är ju väldigt, väldigt lätt att göra saker och ting i JavaScript och med JSON, men det visar sig då att det kanske inte är så rakt på sak egentligen när vi håller på att jobba i C-sharp med det där. Men ja, det är hyfsat enkelt i alla fall när man väl har lärt sig hur man gör saker och ting. Operatorer, det känner ni ju till sedan tidigare. Styrstrukturer, if-satser och for-loopar och vad det nu kan vara för någonting. Hur ser det där egentligen ut i C-sharp? Undantag eller exceptions ska ni också vara bekanta med sedan tidigare. Och det enda som det här kommer vara, det är egentligen i princip en orientering runt omkring hur saker och ting ser ut och fungerar i C-sharp. Så nyckelorden, det är de som ni hittar där, var det här tar upp den här föreläsningen och HTML-presentationen jag kör heter ni här också. Och sen när jag väl har producerat föreläsningen eller lagt ut den på något sätt och så kommer det väl länken till 2019 att uppdateras också. Så ska ni ha allting där. Och externa resurser, okej, okay, det är från Microsoft och deras beskrivning runt omkring om vad det här med operatorer är för någonting. Men vi ska väl titta lite närmare på presentationen i sig. Vi har ju de här vanliga aritmetiska operatorerna plus och minus, multiplikation och division och modulus operatorn. Är det något speciellt man måste tänka på här nu då? Ja, det är ju starkt typat språk det här. Helt plötsligt har vi någonting som heter heltalsdivision. Som kan ställa till den en hel del egentligen. Och det får vi väl kika lite närmare på. Modulusoperatorn fungerar ju på samma sätt som vi är vana vid där. Men det gäller ju att hålla koll på lite saker och ting. Ska vi ta och skapa ett projekt som vi kan ta och leka lite med under dagen här då. Så .net new console för enkelhetens skull. Vi får väl heta demo då. Och code demo. Har vi ett helt rent en helt ren applikation. Ja, don't ask again. Så där. En liten detalj höll jag på att säga som jag glömde att nämna igår, för den är så liten och så ovidkommande men ack så viktig när vi håller på i C-sharp. Vi avslutar satserna med semikolon. I JavaScript kan man välja att göra det eller inte, men här måste vi göra det. Och i vissa sammanhang i JavaScript så måste man skriva lite semikolon för att uppnå det man vill uppnå, men här har vi ingen val. Här måste vi avsluta alla satser med semikolon. Här sätter vi punkt med semikolon med andra ord, va? Jag skulle ta och diskutera lite runt omkring det här med olika operatorer. Nu ser ni väl ännu bättre, misstänker jag, va? Vi tar väl och skriver lite kod då, som förhoppningsvis vara lätt att räkna ut vad det blir i huvudet. Där så blir det lite svårare. Okej, vad är det som skrivs ut här? Egentligen. Vad har result för något värde? Vi bryr oss inte om att det står var framför även. Det är okej att skriva så, men
Finns det någon lätt svar på den här frågan? Förlåt? Det kommer att vara ett decimaltal. Nej, det kommer inte vara. Det kommer inte att kunna bli ett decimaltal. Nej, det kan det inte bli. Nej, okej. Varför kan det inte bli ett decimalt tal då? Eller det ska jag inte säga att det är ett decimaltal. Det kan inte bli ett tal som innehåller decimaler. Jag menar, skulle vi köra det här i JavaScript så skulle ju result få värdet 0,6 va? Jag har string här uppe eller? Påverkar inte just den här delen. Vad är det här för typ av värde? Vi hade ju lite olika datatyper va? Det är en int, visst är det. Och här har vi också ett värde av typen int. När vi tar en int dividerat med en int så får vi någonting som kallas en heltalsdivision. Och när vi har två heltal som vi dividerar med varandra, då kan jag bara få resultatet i form av ett annat heltal. Och 0,6 som vi gör om det till ett heltal, vad blir det? Förlåt? Ja, vi får budet 1 och vi får budet 0 här. Och, så, då kan vi säga så här att så fort som vi gör om det här nu då, så kommer värdet att trunkeras och inte avrundas. Som andra ord, skulle det vara som så att vi får ett värde som här då, som till exempel skulle kunna vara 0,99999, så skulle det lik förbaskat bli värdet 0. Så 0,6 här egentligen då, men nu är det ju inte en flyttalsdivision här, så kommer det alltså att bli som så att result har värdet 0. Så då kan vi väl ta och sätta en brytpunkt här ute och sen så går jag väl in och start with debugging. Och det är .NET Core. Som man kör och jag behåller alla de här standardinställningarna. Så får jag väl ta och göra det här på nytt då, jag är rädd för. F5 var det va? Och så blir det massa meddelanden. Och så kan vi väl gå in och titta på variablen och då ser vi här nu att vi står i begrepp att exekvera satsen på rad 11. Men det beräknar värdet på result som result har, det har ju värdet 0. Och det kan jag få fram bara genom att lägga musmarkören ovanför variablen som jag vill titta på värdet för. Eller så kan jag kasta ett öga här ute bland variables. Och det är ju två stycken variabler som jag har tillgång till här. En parameter som heter args och en lokal variabel som heter result. Och där står det int. Och där står det var. Vad är det här för någonting? Det här är ett starkt typat språk. Det kan vi säga då. Hur som helst, resultatet av den här divisionen är ett heltal av typen int. Och 0,6 det kommer att trunkera så att det blir värdet 0 då. Om man nu kan prata om att man klipper saker och ting. Men vi kan tänka så, gå gärna även om kanske CPU och aritmetiska logiska enheten behandlar det på lite annorlunda sätt. Men det som händer och sker här, det är alltså att beräkningen sker. 3 dividerat med 5 heltal, värdet blir 0 och 0 överförs då till result och lagras undan. Och så står vi i begrepp här att skriva ut det här värdet. Men varför blir det så här då? Jag ägnar lite tid åt det här, för det här skiljer sig så himla mycket åt jämfört med vad ni är vana vid från JavaScript. Nu är ni väl förhoppningsvis inte vana från JavaScript att skriva var i det här sammanhanget. Utan ni ska väl vara vana då att skriva lätt till exempel istället va? Men det går ju helt okej att skriva var, men innebörden är en helt annan egentligen här i C-sharp. C-sharp är fortfarande ett starkt typat språk trots att jag skriver var där. Grejen är att när den här koden kompileras så tittar
tittar kompilatorn på resultatet. Vad det blir för någon typ av det som står till höger om tilldelningstecknet. Och den upptäcker kompilatorn, ha, det här är en heltalsdivision. Och resultatet är ett heltal. Så går kompilatorn in och byter ut var mot int. Fortfarande starkt typat språk. Men är man slö av sig så kan man skriva var. Ska vi reda ut det här med var då? När ska man skriva och när ska man inte skriva det egentligen? Och ni som inte är vana kanske vid att koda i ett starkt typat språk, där önskar jag i alla fall att ni inte använder er av var. Bara för att jag vill att ni ska börja tänka på typerna egentligen. Vad det är för någonting som händer och sker. För annars är det så himla lätt att man tittar på det här och så tänker man, ha 0,6 blir det där, så fortsätter man. Och sen så någonstans gör man en multiplikation lite längre ner. Och så helt plötsligt har man värdet 0 och man fattar inte någonting egentligen. Varför blev det så där egentligen? För result det kan ju innehålla värdet 0,6, eller hur? Nej, det kan det inte. Eftersom vi har en heltalsdivision på det här hållet och då kommer var att ersättas samman med kompileringen från källkoden här över till IL-kod med datatypen double. Eller förlåt mig, int. Så när man vet vad det är för någonting som står till höger om tilldelningstecknet, då tycker jag att man ska vänja sig vid att skriva den datatypen som det är. Och det här ska, alltså rent pedagogiskt syfte. Sen så finns det två olika läger här i C-sharp. Världen, nämligen de som tycker att det här är ju jättesmidigt att skriva var överallt. Kompilatorn bestämmer ju det ändå, så det kan jag väl göra då, så slipper jag fundera. Men om man tittar kritiskt på det här så blir det en kod som blir svårare att förstå. För då måste man läsa det som står till höger om tilldelningstecknet för att inse vad resultat har för någon datatyp. Och datatyper, det är viktigt i ett starkt typat språk. Så därför så tycker jag att ni ska skriva verkligen vilken datatyp det är som result ska ha. Sen finns det ju tillfällen då man inte har något val. Och det är ju när man jobbar med anonyma typer. Kanske inte skriver det där rätt bara för det, men skitsamma. Jag skapar en anonym typ här. Jag blir stör mig på det där. Okej, det är inte JavaScript jag håller på med. Jag kommer nog göra rätt så många sådana där misstag jag är rädd för. Men här skapar jag ett nytt objekt, va, som är anonymt. Vilken typ har det objektet? Ingen aning. Det här kommer ju skapas ett namn för den här typen, men det är ingenting som jag kommer känna till i samband med att jag skriver koden. Därför måste jag skriva var i det här fallet. Eftersom jag inte vet vilken datatyp det är. Men i samband med kompileringen så kommer det att genereras upp ett namn här. Vad det nu kan vara. Något slumpmässigt valt namn på klassen. Och var kommer ersättas då i samband med kompileringen till det namnet i så fall. Så här är det definitivt klockrent att använda sig av var. Men vad hade vi inledningsvis här? Vi hade ju det där uttrycket. Och då skulle vi inte i det här sammanhanget, tycker jag då, skriva dit var här, utan vi ska skriva den datatypen som detta är. Jaha, okej då. Om jag nu vill ha det här till 0,6 då, vad måste jag göra då? Ja, ett vanligt misstag som man kan se, det är att man gör det här till ett double istället då. Då är det ju helt okej. Problemet är ju fortfarande bara att det som står till höger om tilldelningstecknet fortfarande är en heltalsdivision. Så 3 dividerat med 5.
3 dividerat med 5, det är ju heltalet 0. Och sen så gör vi om det där i samband med tilldelningen till ett flyttal då, implicita, implicit typomvandling, automatisk typomvandling. Så det som kommer att lagras i result kommer bli 0,0 istället. Det spelar ingen roll att det är en variabel, result här i det här fallet, som kan innehålla ett flyttal. Det är det som står till höger om tilldelningstecknet här som bestämmer värdet. Så jag kan alltså inte skriva på det här viset om det är som så att jag vill ha värdet 0,6 lagrat i result. Så då måste jag i så fall se till så att det här längre, det här uttrycket som står här, inte längre är en heltalsoperation utan det är ett flyttalsoperation. Det vill säga jag vill ha resultatet i form av decimaler här. Finns det lite olika sätt jag kan göra det här på? Det enklaste sättet är ju såklart att vi ser väl till så att vi har flyttal då. Då kan vi bara skriva punkt 0, va? Så har vi 3,0 dividerat med 5,0 och det blir faktiskt 0,6. Jag behöver inte ha båda operanderna. 3,0 och 5,0 här, det är ju det man kallar operander. Jag behöver inte ha båda operanderna till flyttal utan det räcker med en av dem. Då kommer resultatet. Har jag ett flyttal dividerat med ett heltal eller ett heltal dividerat med ett flyttal, spelar ingen roll, så kommer resultatet att bli ett flyttal, ett tal med decimaler. Ibland så ser man att man skriver punkt 0 här, ibland så ser man att man skriver ett litet d, ibland så ser man ett stort d, men det kan vara rätt så svårt att läsa. Så det tycker jag man ska undvika. Det är så lätt man läser 30 dividerat med 5 här. Utan ett litet d. D står för att jag ska att trean ska tolkas som ett double. Nu tänkte jag, ja men det här verkar ju smart och konsekvent och allting sånt där. Och skriver jag dit ett litet m så står det här för att det här trean ska tolkas som en datatyp av, som en data av typen decimal såklart. Hur hänger det här ihop egentligen, kan man börja fundera, det är ju ingen rim och reson egentligen. Jag brukar tänka så här, decimal, det är den datatypen används av när man håller på och jobbar med ekonomiska beräkningar på något sätt. Varför då är det så jätteviktigt med att vi får med oss alla delarna av talen och hur de representeras. Så, ekonomiska grejer, det mäter vi i pengar, money, M. Mm. Det är min lilla minnesregel runt omkring det där i alla fall. Men double, det är ju det som är standardtypen för flyttal. Så lite d kan tala om man är som så att man skriver en litteral rakt in, vilket man brukar kalla det när man bara skriver en trea, en femma eller någonting sådär rakt upp och ner i koden. Om man vill att den här trean ska tolkas som ett double, då skriver man ett d efteråt. Nu har vi en flyttalsdivision. Och result innehåller värdet 0,6. Kommer ni göra fel på det här? Ja, det kommer ni att göra. Men nu har ni fått lite bakgrunden till om det är som så att ni verkligen får ett resultat som ni tycker är märkligt, va? Så kan det bero på en sån här sak. Så det man gör alltså när man antingen skriver dit punkt 0 här, det är ju att jag gör en uttrycker det här så att det här trean ska tolkas som ett double. Jag kan alltså skriva det också, så finns det faktiskt ett alternativ till. Och det är ju att jag talar explicit om att jag vill typomvandla det värdet som kommer till ett annan typ av värde. Så trean ska tolkas som ett double i det här fallet och det kallas det här explicit typomvandling. Ett vanligt fel som man kan se här det är att det finns de som väljer kanske att skriva det på det här viset då.
Och det som man talar om här nu, att 3 dividerat med 5, det, resultatet av den ska tolkas som ett double. Och med andra ord så kommer det här då bli 3 dividerat med 5, det är en heltalsdivision, värdet blir 0. Vi ska tolka det som en double och ge det till result, så det blir 0,0 som hamnar i result. Något smålurigt det här, va? Men okej, vi kan väl ta och höja svårighetsgraden väsentligt. Vad blir resultatet av den där operationen då? Är det något lut med det här? Det blir ju 1,5 får vi svar på här, okej. Då tar vi den svåraste frågan då. Varför? För att den börjar förmodligen att dela 3 på 5 som är heltal, så det blir 0, så det blir 1,5 plus 0. Ja, den börjar förmodligen, vi kan ta bort det här med förmodligen, den börjar med att göra divisionen då allra först, och det är en heltalsdivision, och 3 dividerat med 5 har vi kommit överens om att det är 0 och ingenting annat. Och sen så tar den 1,5 plus 0 och det blir mycket riktigt 1,5. Så de alltså beräkningsregler, de är exakt de samma som i JavaScript, det vill säga division har högre prioritet än addition. Det fungerar precis som i skolmatten också, va? När vi räknar på saker och ting. Men vi måste hålla i bakhuvudet här alltså, så att vi har koll på datatyperna. Så om vi tittar lite här nu då, närmare på det här lilla exemplet som vi har här nu då, så är det ju jättelätt att svara vad det där blir. Om man nu lite snabb i huvudet och räknar, va? Ja, okej, vi har 42, sen står det 3 gånger, ja, 10 000 ungefär, dividerat med 130 000 ungefär. Ja, men det som står efter plustecknet måste bli 0 då. Okej, det där uttrycket blir 42. Och kikar vi på den här då. Ja, så har vi ju samma bekymmer egentligen som vi har haft tidigare här. I tidigare exemplet så har vi berört det här. Vilken ordning som den gör saker och ting, va? Så allra först så görs ju det som står inom parentes. Så 42 minus 32 som är 10. Och sen så tar den 10 gånger 5. Och det blir ju 50. Och 50 dividerat med 9. Ja, vad blir det för någonting? Nu står det 9D där och tydligen så blir det där ungefär 56. Eller förlåt mig, 5,6 blir det. Så 42 grader Fahrenheit, för det där är lite formel för att beräkna just hur många Fahrenheit, eller hur många Celsiusgrader Fahrenheit motsvarar. Okej, då tar vi och repeterar det som vi sa alla för 5 minuter sedan. För som jag sa då, så ni kommer göra de här misstagen, eftersom det som står där till vänster om tilldelningstecknet spelar liksom påverkan inte på något sätt det som händer till höger om tilldelningstecknet. Det talar bara om vad Celsius ska vara av för något datatyp. Inte på något sätt som påverkar det beräkningen i det här fallet, alltså det som händer till höger om tilldelningstecknet. Så det som görs här först och främst här nu då, alla, i den ordningen som här saker och ting sker, parenteser har högst prioritet, så den görs alltid först. Så 42 minus 32 det blir 10, och 42 minus 32, 42 är ett heltal, 32 är ett heltal, 10 blir ett heltal. Okej, då står det där 10 där istället, och så tar vi ju 10, heltalet 10 multiplicerat med 5 här då.
Och 5 är ju ett heltal, så då har vi heltalet 10 multiplicerat med heltalet 5 och då får vi heltalet 50. Och hade vi inte stått ett d efter nian där, då hade vi haft heltalet 50 dividerat med heltalet 9 och då hade vi fått en heltalsdivision. Så det här är det centralt att just att det står ett d där eller att det står ett punkt 0 istället. För då blir det en flyttalsdivision i slutändan och vi får resultatet 5,6 istället för att om vi hade tagit 50 dividerat med 9 hade vi bara fått 5. Så, återigen, det som står till höger om tilldelningstecknet, det utvärderas och bestäms vad det är för något, någon datatyp. Och sen så måste den datatypen på något sätt matcha det som står här till vänster om. Så hade jag skrivit int här så hade det inte fungerat. För jag kan inte lagra värdet 5,6 på något sätt i ett flyttal. Och det ser vi ett exempel på här. För här har vi då Celsius truncated som det står här. Så skapar vi en heltalsvariabel av typen int. Och sen så vill vi lagra 5,6 i det värdet då. Men då kan jag inte göra det på automatik. Alltså jag kan, den här typomvandlingen av värdet 5,6 kan inte ske implicit. Då måste jag som programmerare gå in och tala om att ah, det är okej. Okay. Jag har koll på läget. Jag vet vilket värde det är här. Det är okej okay att vi klipper bort decimalerna. För det är det man gör när man skriver det på det här viset med int framför Celsius här. Då blir det som sagt en trunkering av värdet 5,6 och värdet 5 kommer att lagras i Celsius truncated. Och sen visar jag här nere om man nu vill åstadkomma en avrundning, men det vill jag inte att ni ska lägga på minnet och se egentligen. Men det går precis som i JavaScript går det att avrunda saker och ting. Varför vill jag inte prata om det här egentligen då? Man ska aldrig avrunda beräknade värden. När ska vi avrunda dem? I samband med presentationen av dem. Allra mitt inuti en massa beräkningar och sådana saker. Alla decimaler ska följa med. Men när vi presenterar värdet, oavsett om det är en konsolfönster, terminalfönster eller om det är på en webbsida, då gör vi det i samband med presentationen av värdet. För vi vet aldrig var någonstans det här beräknade värdet kommer användas i ytterligare beräkningar. Och är det som så att vi fimpar ett gäng decimaler då? Mer eller mindre va? Och vi bara ska ha värdet 3,1 istället för 3,14,15,659 eller vad det nu är för något pi har för något. Så då missar vi en massa. Så det är bara först med, samma med presentation av värden som vi gör avrundningar. Men det går att göra i C-sharp också. Och så finns det ju de här sammansatta tilldelningsoperatorerna också som vi kan lägga in under de aritmetiska operatorerna. Så plus är lika med, minus är lika med, gånger lika med, dividerat är lika med och modulus är lika med. Känner ni igen ifrån JavaScript och fungerar precis på samma sätt här. Och sen så har vi då öknings- och minskningsoperatorerna. Plus plus och minus minus. Enligt vissa standarder i JavaScript så ska man inte använda plus plus och minus minus bara för det är så jäkla lätt att tolka dem fel. Men ni har full koll på dem eller? Här nickas det, då ska vi se. Jag har väl kanske något elakt exempel på lut. Okej, vad är det som skrivs ut här nu då? Vad är det för värde som skrivs ut? Skrämde jag ju fast nu vågar ingen svara på det här. Men kan vi få ett rätt svar eller en kvalificerad gissning? Eller ja, en gissning i alla fall. Sex. Sex, ja. Har vi fler förslag?
Längst ner där så säger ni att det kommer ut en femma, va? Det var inte sex. Det här kräver ju en liten debug-session då. Så då kör vi igång debuggen här, så avbryter vi exekveringen efter att vi har skrivit ut det, va? Saker och ting, och det skrivs ut 5. Och result har värdet 6. Hur hänger det här ihop då? Ja, det har ju med lite om man skriver plus-plusset. För det har en jäkla skillnad på det där, nämligen om man skriver det före eller efter variablens namn. Så nu när det står efter, så kommer results värde att räknas upp efter att satsen har blivit exekverad. Så den skriver ut results värde 5. Därefter söker den results värde. Okej, vad skriver den ut för värde nu? Ja, 6, ja, som vi sa tidigare. För nu står plus-pluset innan. Så nu räknar den upp variabelns värde innan satsen exekveras, så att säga. Så mycket riktigt kommer det ut 6 här också. Och jag kan bara säga som så här. Den här diskussionen om det blir lätt kod att läsa eller inte, den förekommer inte i C-sharp-världen. Jag har inte sett den någonstans i alla fall. Men alltså i JavaScript-världen kan det vara som så att till och med att kodstandarden som man använder sig av inte tillåter de här operatorerna. Men mig veteligt så finns det inga sådana hämningar alls i C-sharp-communityt. Såklart så kan man ju skriva det här mycket, mycket tydligare. Om man hemskt gärna vill använda sig av de här typen av operatorer. Det finns de som hävdar att det här är ett mycket bättre sätt att uttrycka det på. För det här är liksom inget snack om saken. Vi ökar results värde med 1 innan console write line, va? Vi ökar results värde med 1 efter console write line. Och det här anses vara mycket tydligare kod i många sammanhang. Men ni kommer att se sådana här saker om ni tar del av kod som finns på andra ställen. Nog om det. Ja, minus minus fungerar ju såklart på samma sätt också. Det är väl bäst att påpeka. Men det som är det viktigaste som ni ska komma ihåg här, alltså, det har att göra det här med att man måste verkligen titta på uttrycken man skriver. Vad det är för några datatyper som ingår för att man ska kunna säga någonting om vilken typ resultatet kommer att ha. Nu är det ju rätt så klart där, för nu har jag bara skrivit massa literaler, alltså siffror rakt upp och ner i uttrycken. Har jag däremot variabler så blir det lite lurigare egentligen, men alltså, man får vara uppmärksam på det där. Booleska uttryck då? Ja, det fungerar precis på samma sätt som i JavaScript. Så det är väl ingen större nyhet här. Alltså mindre än är större än, mindre än lika med större än lika med. Man kan jämföra värden. Man kan undersöka om de är skilda från varandra. Men här spar vi in en tangentryckning. Vi har inte 3 likhetstecken. Vi har inte ett utropstecken följt av 2 likhetstecken. Varför det då? Varför går det bra i C-sharp att bara ha 2 här nu då? För när vi läste JavaScript-kurserna här nu så pratade de om att ja, det var ju väldigt viktigt här då, centralt att vi använde oss, vande oss vid att skriva 3 likhetstecken när vi skulle undersöka om 2 värden var lika. Men här behöver vi inte göra det. Varför det? För i JavaScript så gjorde vi, skrev vi 3 för att undersöka om det var samma typ. Ja, och det behöver vi inte göra här därför att det redan är det. Inbyggt i språket, ja, eftersom det är starkt typat. Så vi kan inte jämföra äpplen och päron här, även om vi skulle kanske vilja göra det på något sätt. Det går inte. Språket säger ifrån. Så det är väl någon sak som ni får... Kommer säkert också göra lite fel på, men då kommer ju kompilatorn att säga till att det där känner den minsann inte igen. Logiska operatorerna här då, de är ju exakt de samma. Vi har 2 stycken vertical bars och 2 stycken och tecken, ampersands
vi har nått utropstecknet där också. Som, alltså, de fungerar precis på samma sätt. Med hjälp av det där så kan vi ju kombinera ihop bodska uttryck och få något resultat på något sätt. Villkorsoperatorn, den är väl också bekanta med. Jag vet inte om alla använder det, men det är rätt vanligt att man gör det. Det blir ju ett rätt kort sätt att skriva saker och ting på onekligen. Jag skulle kunna skriva om det här med en vanlig if-else-sats. Så då gör jag väl det då för att visa. Och då har vi ju villkorsuttrycket där, va. Det måste ju resultera i ett boolskt värde. Och sen så har vi väl result plus är lika med negativt. Vad är det? Kommer, lägger ni märke till att jag sätter klammerparenteserna också. Det här är en källa för många diskussioner. Kan vi säga, det är sånt här typ religiöst krig mer eller mindre. Var ska den där sitta? Och jag anpassar mig som vanligt när jag skriver programkod efter den gängse standarden som gäller för de som hittar på språket. Så de som har skrivit C-sharp tycker att man ska skriva det på det här viset. När man tittar på hur man skriver saker och ting i JavaScript, då tycker de att man ska sätta den på samma rad som, alltså, den inledande klammerparentesen ska inte stå på en ensam rad. Men nu skriver jag på det här viset, för så här står det alla programexempel som finns runt omkring det här som kommer från Microsoft till exempel. Och många andra också. Jag vill inte tvinga mig på min kodstandard som jag använder i massa andra språk. Utan jag försöker återigen anpassa mig efter det som gäller i språket i stort. Så jag kommer säkert göra massa fel på det där också. Det finns redan inbyggt här, har jag för mig i alla fall. Ja, nu har jag en massa gamla tangentbordskombinationer, för jag håller på med någon, ja, Visual Studio sedan mitten på 90-talet. Då hette det inte så, då hette det Visual C++ den första som kom. Hur fasen gör jag det där? Edit. Jag kommer inte ihåg hur fasen man formaterar det. Har jag gjort någon inställning kanske någonstans? Det kanske det finns. Ja, det får jag kolla upp. Ja, mycket skräp här. Ja, jag har för mig att det är inbyggt alltså. Man kanske måste aktivera på något sätt. Jag skulle inte tro det. Men jag får lov att återkomma. Jag trycker en gammal tangentbordskombination för att aktivera det här som jag tydligen har konfigurerat någonstans i alla fall. Så nu, jag ska inte säga till er att tryck Ctrl D så fixar det sig. Men så är det med mina inställningar i alla fall. Men det är bara för att jag har ett annat plugin här som jag kan använda mig av de kommandona som gäller i Visual Studio. Storebror till Visual Studio Code. Men det är en annan historia det. Men det finns alltså, och då får man det formatera på det här viset hur som helst. Men alltså den här if-operatorn, eller villkorsoperatorn, eller vad den nu heter. Den heter lite olika programspråk. Det som jag uttrycker här, det är exakt samma sak som jag har här. Och den finns ju
i JavaScript, den operatorn. Och sen så har vi de här två stycken frågetecknen efter varandra. Vi har en motsvarighet faktiskt i JavaScript med två stycken vertical bars. Och det som händer med de där egentligen, det är att om man nu har det som står till vänster om de här två frågetecknen är null eller false, så kommer det som står till höger om de två frågetecknen att inträffa. Och sen har vi den operatorn som när den börjar, när den kom i alla fall, kallades Elvis-operatorn. Eftersom med lite välvillig tolkning så ser det ut som Elvis frisyr där och två ögon. Så null conditional operator. Vi kan bara säga den här är alltså på förslag, och den finns inte idag i JavaScript, men den är på förslag att komma med. Jag vet inte om det är nästa version av JavaScript som kommer eller inte. Jag vet, det beror på lite hur det går. Jag kommer inte riktigt ihåg hur långt den har kommit i processen att komma med. Men vi kan ju titta lite närmare på hur det fungerar i alla fall. Och sen ska jag inte skriva den där funktionen, utan jag skriver dit null här, rakt upp och ner bara. Det här innehåller massa nyheter. Det är inte det jag skriver här nu. Men det vi ska fokusera på först och främst, det är ju den där operatorn, hur den fungerar, va? Okej? Okay. Så secret number ger jag värdet null. Och skulle jag då ta och skriva så här, console write line och sen så secret number, och så tar jag bort det där frågetecknet to string. Vad kommer att hända då egentligen? Det hände inte alls det jag ville skulle hända. Vad besviken jag blev. Eller rättare sagt, är det så slut så att det tar hand om det här i alla fall då? Skit också, vad ställd jag blev. Alltså, är det värdet som står där null, om det inte är just det här exemplet då, om vi försöker köra en metod som heter toString, alltså då har vi null toString, då har vi inget objekt som vi kan köra toString på. Borde det krascha, va? Men sätter jag dit ett frågetecken först innan punkten här, så betyder det att den undersöker om secret number är null eller inte. Och är det som så att det är null, så kommer den här att ge värdet det här uttrycket då. Hela det här uttrycket kommer här att ge värdet null. Men det kraschar inte applikationen, va? Sen så använder jag ju mig här också av den här två stycken frågetecknen efter varandra, och då undersöker den om det som stod till omedelbart till vänster om de här två frågetecknen, om det är null, så gör den det som står till höger om. Så det här är ju ett jättekort sätt att skriva istället för att skriva ett gäng if-satser som undersöker massa saker och ting innan vi gör det. Ska ni använda av det här då? Nej, det ska ni inte. Om ni inte har koll på läget och tycker det här är latch och lära sig en massa operatorer och hur man kan jobba med dem och använda dem egentligen. Är ni inte bekväm med det här och ni inte har riktigt koll på läget, då skriver ni era if-satser där ni undersöker saker och ting innan ni går vidare att använda referenser.
eller variablers värden, va? Jag hade en fråga på gång. Ja, det är nog där du närmare nu på frågetecknet efter int där. Ja, jag tänkte jag skulle komma till det. Ja. Det här secret number, det kommer innehålla ett värde av typen int. Eller hur? Men det är också okej att stoppa in värdet null här. Det är det som frågetecknet talar om. Och det här har inte funnits från början med språket, kan jag säga. Utan det är någonting som har tillkommit i och med att man börjar använda C-sharp för att snacka med databaser. Nu har ju ni bara skrapat lite grann på ytan genom att använda någon form av dokumentdatabas i tidigare kurser. Och ni kommer att läsa någon databasteknikkurs där ni kommer att fokusera på relationsdatabaser. Och relationsdatabaser, de är mycket, mycket striktare än vad dokumentdatabaser är. Och striktheten går ut på att i en relationsdatabas så skapar man tabeller och tabellerna kan innehålla data, till exempel. Och det kan ju vara personuppgifter som ögonfärg, det kan vara skostorlek eller någonting sånt där. Och så skriver man in då skostorleken 37 någonstans i databasen. Men vad ska man skriva in i databasen om man inte vet om skostorleken då? Ja, då sparar man undan värdet null i databasen. I regel. Och sen när jag använder mig av C-sharp för att läsa in data från databasen då, och så springer jag på skostorleken som är ju heltal, säger vi. Och sen helt plötsligt får jag tillbaka inte skostorleken 37 utan jag får tillbaka 0. Hur ska jag då kunna lagra och hantera det värdet? Okej, det var liksom en brist i språket som gjorde att det blev svårt att hantera det. Därav så la man till det här frågetecknet då, som gjorde att okej, secret number, det ska vara ett heltal, men det är okej att vi stoppar in värdet null här också. Och det här är egentligen bara ett kort sätt för att skriva nullable int. Och massa mindre än och större. Ja, vi skippar det där. Det var mycket enklare med int frågetecken. Men det är det som är bakgrunden till frågetecknet där i alla fall, hur som helst. Så, booleska uttryck. Där finns det lite andra typer av operatorer än de som ni är vana vid från C-sharp. Efter pausen här nu då, så tänkte vi skulle titta lite närmare på styrstrukturer för att sedan fortsätta och kika lite på hur man kan läsa textfiler och tolka JSON-data och vad det nu kan vara för någonting. Men ska ni dricka kaffe ni här på campus, eller? Ja. Ja, då blir det en kvart. Det vi ska börja med att kika på det lite kodexempel här, för jag menar, återigen, if-satsen och alla de andra satserna som har med iterationer och selektioner och sånt där att göra, de fungerar på ungefär samma sätt, eller ja, de är på samma sätt, kan jag säga. Det kanske finns någon detalj här och där riktigt, men i princip så ja, fungerar precis på exakt samma sätt som ni är vana vid. Och i det här fallet så består ju den här if-satsen och villkorsuttrycket här inuti egentligen av två stycken uttryck. Då har vi det första uttrycket och sen så har vi det andra uttrycket här. Och då kan man ju fundera på egentligen, vad gör den här satsen här nu då? Jo, den satsen som vi har här, den försöker tolka det som vi läser in från tangentbordet. Och när vi läser in någonting från tangentbordet, då är det console.writeline som vi använda oss av. För då läser vi in någonting från tangentbordet och det läser vi in i form av en sträng. Och den där strängen då ska jag försöka här tolka då till ett heltal av typen int try parse. Och lyckas det där nu så kommer det heltalet som jag har läst in att lagras i variabeln number. Och är det som så att det där går bra så kommer try parse att returnera true. Och då
är det ju som så att hela det här uttrycket som då står till höger om de här och-tecknen är true. Och då tillämpas det som följer efter de två och-tecknen. Och då undersöker man om det nu är som så att resten, när vi tar number modulus 2, om det är lika med 1, för då vet vi nämligen att det här inmatade talet är udda, va? Hade det varit som så här att den här satsen hade returnerat false, då tillämpas någonting som heter short circuit evaluation. Ja, det finns också i JavaScript såklart. Och det betyder helt enkelt, om det nu är som så att det är false, det som står till höger om de här två, eller förlåt mig, det som står till vänster om de här två och tecknen. Alltså är det false, då spelar det ingen roll vad det är för någonting som står till höger om, för det kommer alltid bli false det här uttrycket. Så då bryr den sig inte om det som står till höger om. Och den försöker inte ens göra det här, utan den vet ju att det här är false. Så därför så fortsätter den inte. Short circuit evaluation brukar det där benämnas. Finns i JavaScript, finns i C-sharp. Så det här är ju på ett enkelt sätt att tolka en sträng som matas in via tangentbordet och till en specifik typ, i det här fallet ett int. Och där också så lagrar vi då det i en variabel som heter number. Så if-satsen fungerar på samma sätt. Switch-satsen, om man kikar lite på den, undrar om de har något bra exempel där de brukar ha det. Vi kan väl ta och titta på det där här exemplet. Så är det som så att de slumpar ett tal, och skapar de ett random objekt här, så slumpar man ett heltal mellan 1 och 4. Och är resultatet slumpade talen 1, så kommer den att skriva ut case 1, och sen så bryter den och sen så avslutas switch-satsen. Det är ju så switch-satsen fungerar i JavaScript, va? Eller hur? Och är det som så att den framslumpade talet är en 2, eller om den slumpade talet är en 3, så kommer den att skriva ut det här. Och så case switch, då skriver den ju ut det värdet då, det slumpade talet, 2 eller 3. Så då har vi ju alltså någonting som man kan kalla då en fall through från case 2 till case 3, va? Så ramlar den igenom här till, och så skrivs det där ut. Och det gäller både om vi har en 2 eller en 3 som är framslumpat. Och så allting annat så har vi ju default, och då gör den det som står här. Så fungerar det väl i JavaScript också, va? Kanske inte använt switch-satsen så mycket, men ja, ungefär så funkar det. Vi ska se här. Jag letar efter ett litet exempel här som jag inte hittar här nu, bara för det. Här finns det. Okej, har vi ett program som börjar lite allra högst upp där med console write line, coffee sizes 1, small, 2, medium och 3, large. Okej, så man kan tydligen mata in 1, 2 eller 3 beroende på hur stor kaffe man vill ha då. Och sen beroende på vad man har matat in där, alltså det som läses in, det är ju string där, str, console read line. Det är ju här som vi matar in en 1, 2 eller en 3. Och sen så har vi kostnaden som är 0, och sen beroende på om man har tagit en matat in en etta eller small, så kostar den tydligen 25 någonting. Och sen så bryter vi. Matar vi in en 2 eller medium så kostar den 25 också. Och sen så kan man gå till go to case 1, då går den upp hit. Och så lägger den på ytterligare 25, så den kostar med andra ord 50. Jäkligt konstig algoritm det här, men vi får väl ha det så i alla fall. Och sen så har man en large, så är det, lägger man på 50 och så går man till case 1. Och här kan man då se att man kan använda sig av go-to-satser.
Det är det nackskott på att använda i något annat sammanhang än inuti en case-switch-sats, kan jag säga. För go-to, liksom, det går ju att använda sig av. Man kan ju sätta olika labels i sin kod och bara hoppa till det där. Men det där höll man på i på basic-eran, om det basic någonsin har haft den era. Och sen så blev det då när det blev större applikationer spaghetti-kod av det här. För det gick inte att läsa och förstå beroende på alla de här go-to-satserna. Men inuti en switch-sats så kan vi använda oss av det för att gå till olika labels. Helt enkelt. Vi släpper det. Iterationer. Okej, då har vi while, vi har do while, vi har for-satsen, vi har for each-satsen. Det är ju de grundläggande iterationerna som vi har i JavaScript också. Kan ju bara titta på det här exemplet. Using system link, så blir det väl bra där. Så jag ska förklara varför jag var tvungen att göra det, men inte just nu. Det enda som jag vill göra här i alla fall, det är åstadkomma en array med värdena 1 till och med 1000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 och sedan upp till 999 och sen slutligen 1000 eventuellt. Tveksamt om den följer med. Men med hjälp av enumerable range så kan jag alltså på ett enkelt sätt skapa en array som innehåller de här värdena hur som helst. Och sen så ska jag då ta och loopa igenom de här. Element för element i arrayen. Och sen så kan jag då ta skriva ut varje elements värde, va? Och då är det ju som så att int element som ni ser här. Det är ju starkt typat, så därför skriver jag int och sen element. Det är ju varje elements värde för varje iteration kommer att överföras till element. Och det här var ju lite speciellt. Då kommer jag faktiskt inte ihåg hur det fungerar i JavaScript här, men just beträffande den här detaljen. Men så här kan jag alltså inte göra i C-sharp i vilket fall som helst. Jag kan inte förändra det här värdet som element har eftersom element är av typen int. Och den här är ju det som benämns då for each iteration variable. Och den är ju en sån och den är read-only, så därför så får jag inte förändra dess värde på något sätt. Men det går jättebra såklart att läsa värdet och skriva ut värdet. I C-sharp så har vi ju block scope. Vi har ju function scope och block scope i JavaScript. I C-sharp så har vi enbart block scope. Så det är bara inom det här for each-blocket med andra ord som element är synligt. Så därför så är det som så att på rad 15 här efter for each-loopen så har vi inte tillgång längre till element. Utan man får ett fel i så fall. The name element does not exist in the current context eftersom vi befinner oss utanför for each-loopen i det här fallet, va? Men while, do while och for-satsen, de bryr jag mig inte riktigt om här, för de fungerar på samma sätt, va? Och for each-satsen, om jag skriver linkuttryck som man kan göra, vad det nu är för någonting, så är det den som jag själv föredrar att använda oftast när jag håller på och ska iterera genom en array eller någon typ av samling, vad det än månne vara. Okej. Vad är det här för någonting vi ska prata om då? Felhantering. För fel kan man ju göra, de behöver ju hanteras.
Okej, vi har inte pratat om några klasser egentligen, några egna klasser som vi skapar, utan vi har bara tittat på den automatgenererade koden som finns här i filen program och som finns i klassen som heter samma namn som filen, det vill säga program här. Jag är inte sugen på att börja än så länge med att instansiera objekt med new och sådana här saker, utan det är som så att jag inte vill skriva all kod i main, och det vill man ju aldrig. Så måste vi dela upp det här på något sätt i vilket fall som helst. Och då får vi dela upp det här och fortsätta med att skapa statiska metoder. Så av den anledningen här, nu då i det här lilla exemplet, så har vi en statisk metod som returnerar ett heltal av typen int. Den heter readOddInt. Jaha, den ska läsa ett udda heltal, uppenbarligen. Vi skickar inte med några parametrar eller några argument när vi anropar den här funktionen, eftersom här har vi inga parametrar som kan ta emot argumentets värde. Och sen får jag väl behålla int number där, för där vill jag ta och returnera det där värdet. Hur ska man hantera någonting egentligen? Om jag nu begär att användaren ska mata in ett udda heltal, så matar användaren in någonting helt annat som inte är att betrakta som ett udda heltal. Hur ska jag informera, så att säga, att någonting inte gick som det var förväntat egentligen? När jag började koda med C och C++, plus eller C framför allt, och kanske vi ska ta då. Så det man gjorde från funktioner då, det var att man returnerade ett värde som talar om att det här gick inte alls bra. Men det där blev rätt så stökigt då, för då var man alltid tvungen att ta hand om returvärdet och undersöka, är det här ett förväntat värde eller är det en felkod? Eller så var det som så att man gick vidare från den här funktionen och hoppade in i någon felrapporteringsfunktion eller någonting sånt här, eller avsnitt i funktionen. Ja, smått stökigt. Och så kom det här med undantag istället. Och det är det man ska göra då. Om det är som så att man får ett resultat som inte är förväntat, då kastar man ett undantag helt enkelt. Och det är det som den här funktionen readOddInt gör. Är det som så att vi inte lyckas med att tolka det som användaren matar in på tangentbordet som ett heltal, eller som ett heltal, eller om heltalet i sig inte är udda, då kastar vi ett nytt undantag. Nu heter det, det har varit unik, om ni har kastat undantag i JavaScript regel, så har ni skrivit throw new error, va? Okej, men så skriver man inte riktigt här. Och det här är ju någonting som har funnits med ända sedan första versionen av C-sharp. Så det kan vi säga, det finns fler undantagstyper än error. Och basklassen här heter inte error som du gör i JavaScript. Den heter en exception. Och så finns det en skrälldus med flera olika typer av undantag. Som i det här fallet så tyckte jag uppenbarligen när jag skrev exemplet att det passade väldigt bra att skriva invalid, eller kasta ett undantag som är av typen invalid operation exception, och sen skicka med en liten textbeskrivning, inte ett udda heltal. För det finns ju en antal olika fel som kan inträffa. Nu bara la jag musmarkören ovanför readline här, och där man ju ser exceptions, ser ni va? Och sen står det system.io exception, system out of memory exception, argument out of range exception. Det är det som readline kan kasta. Det är massa olika typer av undantag som kan kastas. Try parse. Kasta tydligen inga undantag. Och det är väl tur det, för det ska den inte göra. För den ska bara returnera true eller false. Och är det som så att det är något fel som inträffar, så returnerar den här bara false. Och sen får vi inte reda på vad det är för någonting som har skett för felaktighet egentligen, va? Och b-
Precis som i JavaScript så gör på samma sätt i C#, nämligen ska vi ta och exekvera kod som det är risk att det kastas undantag för och skriver det i ett try-block. Och inträffar det något fel, då fångar vi upp dem i catch-avdelningen här. Nu står det system.exception där, men här uppe så står det att jag är intresserad av att använda den här namnrymden som heter system. Och i och med att det står så här uppe så kan jag strunta i att skriva system framför. Så när jag skriver console write line, console read line, då skriver jag bara console write line eller console read line. Jag skriver inte system.console write line eller system.console read line. Det har att göra med att den används här uppe och talar om att jag är intresserad av att använda den här namespacen eller namnrymden som heter system. Och här är jag intresserad av att fånga alla undantag som kan inträffa, oavsett vilket undantag det är. Och jag kan få en referens till det här objektet också. Precis som ni skriver saker och ting i JavaScript. Va? Men där skriver man i regel bara ERR för error. Va? Och så får man då undersöka det här lite närmare vad det är för någon typ av fel som har inträffat egentligen. Starkt typat språk, jag är tvungen att tala om vilket undantag det är som jag vill fånga. Och exception, det är basklassen för alla undantag. Och står det bara throw på det här viset och kastar den bara felmeddelandet vidare. Men det vill jag inte göra. Utan jag vill ta och skriva ut det här meddelandet. Om det hade varit i JavaScript så hade ni skrivit message där med ett litet m. Här är det stort m som gäller. För en egenskap som innehåller felmeddelandet här. Och vad är det för någonting som kan inträffa? Ja, det kan ju skita sig, read odd int, när jag ska ta och läsa in det här udda heltalet. Va? Ska vi se då hur det här beter sig. Vi provkör det här en gång. Och då väljer jag att köra här från terminalen direkt. Hallå. Jag har lite problem med min terminal här, så vi ska se här om jag kan få det här att funka. Ja, det har ingen ledtext ens. Aha, den är tyst. Den bara vill att man ska mata in någonting här. 3. Sa den ingenting, va? Så det var väl bra det då. Om jag matar in 12 då. Då får jag ut inte ett udda heltal. Kör vi på nytt igen. 12. Ja, det är inte ett udda heltal fortfarande. Här. Okej då. 3 då. Det är ett udda heltal. Ja, men inte med bokstäver kan jag utskriva. Jag kan bara mata in heltal såklart. Hur funkar den här lilla programsnutten då? Main-metoden börjar all exekvering i. Den hoppar in i try-blocket här. Och det här är ju den normala exekveringen. Alltså när det inträffar, inte inträffar några fel, så ska vi göra allt det som står i det här blocket. Och det har den här bara en enda sats. Så read-odd-int, då hoppar den ner till metoden read-odd-int. Och det som den gör här då, det är att den tar och läser in ett heltal ifrån tangentbordet, eller försöker göra det rättare sagt. Va? Mata in det numeriska värdet 3 här. Så klarar han av att tolka strängen som innehåller en 3 till ett heltal, och 3 kommer att lagras i number, och därefter så undersöker den om number och så modul 2 då, om det är skilt ifrån 1. Är det det, så kastar den ett undantag. Är det inte det, det vill säga att 3:an är udda, och då betraktar den det, så returnerar vi 3:an helt enkelt upp hit, och sen så avslutas programmet och ingenting händer. Men är det som så att den inte klarar av att tolka det här talet eller att det inmatade värdet,
som är av typen inte och inte är udda, så kastar den ett undantag. Och då fångar vi det undantaget och så får vi en referens till det undantaget och så skriver den ut det meddelandet som vi har, det vill säga det här värdet. Och inte kunde vara max 2 miljarder. Det är lite mer. Typ. Och då lyckas vi alltså inte tolka det här värdet. För det är inget udda heltal. Det här är ju udda det här talet. Men det är för stort så då är det ju inte så himla snajsigt hanterat det här egentligen. För nu kommer ni ut och säger att det inte är ett udda heltal. Egentligen. Så hur ska man hantera det här nu då? För egentligen så är det ju inte ett bra felmeddelande det här. Men vi behöver inte bara fånga ett enda felmeddelande. Vi kan fånga flera olika typer av felmeddelanden som jag kommer att visa på nästa bild här. Så jag menar, det som är intressant här för stunden i alla fall, det är att ett undantag, det kan vi kasta och vi kan framförallt fånga och hantera undantagen som kastas. Som vi gör på samma sätt som i JavaScript, det vill säga med en try-catch-sats. Sen kan man också i C-sharp här slänga på finally, det kan man numera också i JavaScript faktiskt ha ett finally-block och den kommer alltid att exekveras oavsett vad det är för någonting som händer i applikationen. Så exekveras alltid det som står i ett finally-block. Och ibland så kan det där vara väldigt, väldigt användbart. Men det får ju situationen i sig styra. Men allting som har med undantag att göra fungerar så som det fungerar i JavaScript fungerar på samma sätt i C-sharp. Skillnaden är alltså det här med när vi har att vi har starkt typat språk. Och det kan man ju till exempel då se spåren av i catch-satsen och catch-delarna. Det här är också någonting som är på tapeten i JavaScript, att man ska kunna skriva på motsvarande sätt. Idag så kan man ju bara ha en enda catch-del där man fångar fel, sen får man gå in och titta på instance av och titta på felet om det är av olika typer och agera ut efter det. Så behöver vi inte göra här, utan här kan vi ha flera catch-block efter varandra. Så är det som så att vi använder oss av console write, så kan den till exempel av någon anledning kasta ett undantag av typen IO exception. Använder vi oss av console readline så kan ju den kasta ett gäng olika fel. Och likadant när vi använder oss av bara parse och inte try parse, så i det här fallet så kan den kasta just den här satsen här nu då, det som vi har här. Den kan kasta flera olika typer av fel som argument null exception, format exception, overflow exception, IO exception, out of memory exception, argument out of range exception. Och sen så har vi en avslutande console write line här som i sin tur också kan kasta ett fel av typen IO exception. Och beroende på vad det är för något fel som inträffar så kanske vi vill skriva ut olika felmeddelanden eller göra nya försök liksom, och försöka få applikationen att reparera sig själv eller hur den ska formulera sig. Så vi kan alltså titta på till exempel om vi nu får ett overflow exception, så ja, då kan jag tala om någonting specifikt, att talet är antingen för stort eller för litet, för då har det, liksom, då är ju byte här i det här fallet, kan jag inte lagra hur stora eller hur små tal som helst, utan då kan det inträffa som så att det blir för stort och då kallar man det där overflow. Och sen har man ju format exception, att det inmatade talet inte är korrekt format, och sen så kan vi då allra sist här nu då fånga alla övriga fel som kan tänkas inträffa. Så på det här viset kan man ju då hantera fel av olika slag alltså. Och specialskräddar ju om specifika fel inträffar.
Så då släpper vi lite det där med felhanteringen, för den fungerar precis på samma sätt. Det som vi ska kika lite närmare på här och försöka hinna med här på 10 minuter, det är lite runt omkring filhantering står det här. Och hur man måste skriva kod. Och här finns det ganska många olika sätt som man kan jobba på i C-sharp när man vill både skriva till filer och läsa ifrån filer. Och då har jag väl tagit de enklast möjliga här egentligen. Så det första exemplet så använder man en klass som heter StreamWriter för att skriva text till en fil helt enkelt. Jag har inte skrivit några egna klasser, men det finns ju massvis med typer i .NET-ramverket. Jag vet inte riktigt. Senaste gången jag kikade på det och som någon hade väl orkat räkna det där, så var det väl över 60 000, 70 000 typer. Sen dess har ramverket vuxit ytterligare och jag vet inte, det är kanske över 100 000 typer som finns idag. Jag har ingen aning. Vi kan bara konstatera att det är väldigt många. Man kan inte kunna dem alla i huvudet, utan man får lära sig allt eftersom. Men StreamWriter hur som helst, det är den som man kan använda sig av när man vill skapa en textfil som man vill skriva till. Skiner igenom lite hur jag skriver saker och ting när jag skriver kod här. Här har jag inte skrivit StreamWriter, utan det var ju jobbigt att skriva så många tecken, så det var enklare att skriva bara 3 tecken. Men i samband med kompileringen kommer variabeln writer då att vara av typen StreamWriter. Jag har valt att skriva på det här viset i alla fall, va? Och sen så när jag väl har öppnat den här filen och kan skriva till den, så kan jag använda WriteLine precis som i konsol, va? WriteLine, alltså jag skriver dit en rad. Och sen eftersom det ser ut här så som det gör här, så kommer filen på automatik att stängas när vi lämnar det här blocket som de här 2 satserna står i. Varför detta då? Jo, här ser vi en användningsområde för ett reserverat ord som heter using. Och det den gör helt enkelt där, man kan nästan likställa det faktiskt med ett makro. För den expanderas då i samband med kompileringen av koden. Om man går in och tittar på IE-koden som ni ser lite början på här. Allting har inte funnits med eller kommit med här riktigt. Men längst ner så ser ni en ljus ruta i alla fall med IL-kod. Så där ser det alltså ut när den kompileras ifrån källkoden från C-sharp över till det som heter IL-kod. Motsvarigheten i Java till bytecode. På senaste står try och final i det här, va? Så using expanderas alltså i samband med kompileringen till en try final i sats. Varför är det här intressant då? Jo, det här öppnar en textfil som heter mytextfile.txt. Det är rätt viktigt att man stänger olika typer av resurser som filer efter sig. Men här finns det inget anrop någonstans där det står writer.close. Men filen kommer i alla fall bli stängd. Och det är tack vare att jag har skrivit using. Den här kommer alltså expanderas till ett try finally-block. Och här har jag ju strippat ner koden. Men här har vi try finally-blocket. Och sen så kan man då läsa den här koden, eller jag kan det hjälpligt i alla fall. Och sen så hittar jag ett kommando som heter dispose. Och då vet jag det att, aha, StreamWriter här är någonting som man brukar kalla då disposable. Det vill säga att implementera någonting som heter ett interface som heter iDisposable. Och dispose då, den kommer alltid att anropas det sista som händer när objektet går upp i rök och förstörs. Om man skriver kod på rätt sätt i alla fall, så händer det där. Och det som händer här då, det är alltså att using, när vi kommer utanför det här blocket, så anropas dispose för det här objektet som writer refererar till. Och då vet jag att inuti den här dispose för klassen StreamWriter så anropas close. Filen stängs på automatik så snart som jag inte behöver den. Det är superviktigt när vi håller på med olika typer av resurser som filer till exempel, att vi stänger så snabbt som möjligt efter oss.
kan inte kommentera mer än så. Men så här kan man alltså skriva när vi vill nyttja de här ändliga resurserna egentligen för att säkerställa att vi inte har dem öppna längre än vad vi verkligen behöver. Synnerligen viktigt när man håller på med databasanslutningar, för där brukar det vara som så att man får betala för antalet öppna anslutningar till en databas. Så då vill man inte ha de anslutningarna igång allt för länge. När man ska ta läsa från en fil, då kan vi öppna den där såklart och använda oss av Stream Reader istället för Writer. Och sen så kan vi läsa den här rad för rad med hjälp av Readline och sen så skriva ut det här, va? Observera användningen återigen av using i det här fallet. Det säkerställer alltså att den här filen som vi öppnar i och med New Stream Writer, eller Reader, förlåt mig, stängs när vi är klara med filen. Så här kan man ju bära sig åt när man vill skriva till en fil rad för rad och när man vill läsa en fil rad för rad, va? Hur kan man då göra när man ska läsa JSON från en fil då? 5 minuter på oss. Vi ska väl ta och koda upp det här lilla exemplet, tänkte jag. Jag kopierar den där JSON-filen så ska vi börja diskutera här. Så har vi det tomt så här. Ja. Jag ska ta bort den där satsen. Vi ska ta och skapa en fil som heter movies.json. Vi klistrar in. Oj då. Raderar jag på fel sätt. Så där. Då har vi. Vår fil. Okej, vi ska läsa in den här filen och så ska vi få till C-sharp-objekt av den här på något sätt, va? Eller strängar i alla fall. Ja, strängar i C-sharp, det är objekt. Hur ska vi göra det här då? Ja, vi ska väl tjuvkika lite på presentationen här. Det här kan man göra på ett antal olika sätt. Den tidigare bilden som vi hade här så använde man en Stream Reader och läste det här rad för rad. Okej, jag kan läsa allt in allting på en enda gång genom att använda Read to End. Då läser jag in alla satser som finns. Sen så finns det någonting som heter Read All Text. Och den är ju jättelätt att använda. Det är bara att skriva Read All Text och läsa den in allting som finns i textfilen och spara undan den i en, så kan vi ta hand om det värdet eller värdet som den här metoden returnerar, en sträng som representerar innehållet i vår textfil då. Så det är väl så vi ska ta och göra då. Och file, blev det ett rött streck under här? Jag undrar varför. Har ni jobbat någonting med filer överhuvudtaget i JavaScript eller? Det finns inte inbyggt rakt upp och ner i Node så att säga, utan vi måste faktiskt tala om att vi är intresserade av att använda en modul där som heter FS. Eller FS extra om man vill ha lite extra funktionalitet. Så då måste ni skriva require om ni nu är på i Node-miljön i alla fall. Så som Node ser ut för tillfället. Samma bekymmer här egentligen. Okej, det finns i ramverket någonting här, men jag måste tala om att jag vill använda mig av den här klassen, typen som heter file här. Och det enklaste sättet att lösa det här, det är väl att klicka på den där lilla gula glödlampan. Och här kan vi få massa förslag på lösningar på vårt problem så att vi slipper det här felet då. Och det står generate file då. Så man ska skapa fil och skriva sin egen kod. Eller så står det här usingsystem.io. Den väljer jag. Och då lägger den till usingsystem.io. För inuti den här namnrymden som heter system.io så finns den här typen som heter file.
Och read all text, den returnerar en sträng. Ser vi här, det står string, file, read all text. Man ska skicka in en sträng också, det är det som jag gör. Så ska man vara riktigt riktiga här nu då, så ska det väl stå string här då. För då får vi tillbaka en sträng som representerar JSON. Okej då, nu finns det ju ingen omedelbar koppling mellan C-sharp-objekt och JSON här hur som helst i C-sharp. Det fungerar inte alls lika smidigt som det är i JavaScript här, utan på något sätt måste jag tolka den här strängen och göra om det till C-sharp-objekt, strängar i det här fallet. Hur gör man det då? Då får vi titta på nästa historia här. Då ska vi ta och förenkla det här lite istället. Så gör vi så där. Och sen så vet vi att det här ska bli en string array också. Och sen så står det JSON convert här. För det som jag vill göra här nu då, det är ju egentligen att vi har en JSON-sträng och sen så vill jag göra om det där till en array med strängar. Okej. Nu finns det ingen typ inbyggt i .NET-ramverket som gör det här på ett bra sätt och smidigt sätt till oss. Det finns massa saker och ting, men det är community-drivet väldigt mycket i C-sharp runt omkring det här, och finns de som skriver massa kod och lägger ut som vi kan använda oss på samma sätt som ni hittar i pakethanteraren som finns i JavaScript, NPM. Så det som jag kommer använda mig av här, det är den pakethanteraren som vi använder oss av när vi håller på i den här världen. NuGet heter den. Och då vet ju jag att JSON Convert här, det är en typ som finns som ett företag som heter Newtonsoft har skapat. Så då ska jag ta och lägga till den. Och det som jag ska göra egentligen, det är att lägga till saker och ting här i min projektkatalog. Och när ni har gjort det här i JavaScript, då har ni skrivit npm install och så namnet på modulen som ni vill plocka in, va? Och då har ni lagt in i package.json. Ni har inte gått in direkt och skrivit i package.json, va? Och vi ska inte gå in och skriva direkt i den här filen heller. Och jag kommer inte att använda mig av något tillägg heller här, utan jag kommer bara skriva det rakt upp här vid kommandoprompten här, och då är det ju ett .NET-kommando. Och då jag ville göra det och lägga till någonting, vad är det jag vill lägga till? Jo, ett paket, och sen så måste man veta paketets namn. Precis på samma sätt som när ni ska lägga till en modul i JavaScript så måste ni veta vad modulen heter, va? Och i det här fallet då, när jag vill jobba med JSON här och JSON convert, kommer jag ihåg det här nu då, Newtonsoft.net hette det i JSON tror jag. Jag måste faktiskt tjuvkika mina anteckningar, jag hoppas att jag har dem här. Jo, Newtonsoft.json. .NET add package och sen så namnet på den paketet som jag vill lägga dit. Och den här då använder den sig alltså av någonting som heter NuGet här då, i C-sharp-världen, för att gå in och leta upp det där, och så kommer den att lägga till det här. Och that's it. Nu har de väl lagt till någonting förhoppningsvis. Fel, det var den där filen som jag ville kika i, och det som ni ser här att den har lagt till just att jag har lagt in det här Newtonsoft.json, och här finns det versionshantering på de här olika paketen man kan lägga till också, va? Precis på samma sätt som ni kör med NPM. Så idén är densamma, utförandet ser lite annorlunda ut, va? Och hela den här övningen ska väl syfta till att jag ska få ut 1, 2, 3, 4, 5 strängar här med lite filmtitlar.
Men fortfarande är ju rött under det där. Den finns ju fortfarande inte. Okej, sätter man kurvan på det där röda strecket. Jag har en liten glödlampa, show fixes. Och sen så hittar vi using Newton soft.json. Okej, fine, bra. Vi lägger till det där röda strecket, försvinner under. Och det som jag vill göra här nu då, det är väl helt enkelt att skriva ut det här i form av en sträng. Så console write line. String.join. Och jag vill göra det med komma, tecken och ett mellanslag. Och källan, det måste ju vara en array. Movies. Och det här ska vi väl ta och köra då. Och vi får ut de fem filmerna komma separerade. Så på det här viset kan jag alltså ta och läsa in en JSON-fil och jag kan göra om och tolka, deserialisera det här JSON-objektet till, i det här fallet, en array med strängar. Om jag nu vill ha heltal istället, okej. Okay. Int. Heltal istället, som jag läser och tolkar ifrån JSON. Så han har fått en liten ledtråd, typ ganska stor ledtråd till den första examinationsuppgiften faktiskt. Där ni ska ta och läsa in en JSON-fil med heltal. Och i princip faktiskt så har ni fått tillräckligt på fötterna för att ni ska kunna lösa den första examinationsuppgiften nu. Men en förutsättning för att det där ska gå riktigt bra, det är ju såklart att man även jobbar med övningsuppgifterna. Men ja, man kan serialisera och göra det på många olika sätt, men det släpper vi. Det var dagens föreläsning. Nästa föreläsning, det är på fredag 10-12, har jag för mig att det är. Då kommer det att handla om metoder och parametrar. Men det blir först nästa föreläsning det. Och sen så är det ju såklart då handledning, onsdag, torsdag här. Är det jag kommer inte ihåg vilken grupp det var nu, om det var campus på onsdag och distans på torsdag. Jag tror att det var så, va? Så onsdag imorgon så är det då handledning här på campus 10-12 och sen så är det väl 11-1 på torsdag på distans här för mig. Väl mött då. Tack för idag.